Jag är Anna Askarate och jag är regissör och skådespelare i den här produktionen. Sara, Sara, Sara. Så jag gör båda två. Men så läste jag den och blev bara snällförälskad. Och den lusten, det ska jag säga så här, visionen då, eller viljan, önskan är att bygga någonting som ska vara så... så i rörelse, så byggt så att det hela tiden kan fortsätta utvecklas och inte blir den där färdiga formen som sen ska förvaltas genom en hel spelperiod eller så. Det här är inte ett manus som är en dialog som vi känner igen, naturalism eller realism, utan det här är ett flöde av ord som berättar om Sara Lidman. Och min första ambition var inte att presentera någonting nytt om Sara Lidman, utan snarare väcka sarorna i oss. Vad händer med oss när vi tar oss an hennes berättelser, hennes liv? Det här är ju en text som inte bygger på hennes i första hand böcker, utan hennes liv.